Jag ska visa att den här funktionen är en lösning till den här differentialekvationen. Så jag plockar fram dy dx först. Dy dx, alltså det är derivaten på den här funktionen med avseende på x. Och då kommer det här k:et ner. Så jag får k gånger a gånger e upphöjt till kx. Sådär. Och sen då så låter jag det här vara då vänsterledet. Lika med, vi skriver dy dx som är lika med k a e upphöjt till kx. Och så tittar vi på högerledet. Det var då k gånger y. Och y är det där. Så det blir k gånger a e upphöjt till kx. Så vänsterledet är lika med högerledet, vilket skulle visas.